Idag ska vi prata om rak och omvänd ordföljd. Vad är det? Jag ska börja från början. Som ni vet så består språk av ord och de ord kan vi dela in i olika ordklasser. Nu ska jag ge några exempel på ord från olika ordklasser. Till exempel inte är ett satsat verb. Fin är ett adjektiv. Hon är ett pronomen. Äter är ett verb. Och är en konjunktion. Och en pizza är ett substantiv. Och det finns ju fler ordklasser. Men när vi talar eller skriver så sätter vi ju nästan alltid ord ihop till meningar. Som här, hon äter pizza. Och i en mening talar vi om ord som satsdelar. Så i den här meningen, hon äter pizza, är hon ett subjekt, äter ett verb, pizza ett objekt. Så man ska göra skillnad mellan satsdelar och ordklasser. Nu ska jag berätta vilka satsdelar som finns och vilka frågor de svarar på. Och jag har valt att använda tågvagnar som symbol för olika satsdelar. För tågvagnar ska ju alltid stå i rätt ordning. Och det måste satsdelar också i en mening. Och alla tågvagnar kommer ha olika färger. Och det är ju då symbol för olika satsdelar och att de har olika funktioner. Så här har vi subjekt. Och subjekt svarar på frågan vem, eller den talar också om vad man talar om. Vad talar man om? Verb talar om vad som händer. Satsadverbial kan vara följande ord. Inte, också, kanske, alltid, aldrig. Och de kan påverka hela betydelsen av en mening. Objekt kan svara på frågan vad, vem eller vilka. Plats svarar på frågan var. Och tid svarar på frågan när. Den enklaste meningen man kan bilda kan bara bestå av två satsdelar, subjekt och verb. Man kan kalla det också för huvudsats och alla meningar med både rak och ordföljd kan man kalla för huvudsatser. Om en huvudsats har subjekt på första plats och verb på plats nummer 2, då heter den här meningstypen för mening med rak ordföljd. Och jag ska påminna också att verb alltid kommer på plats nummer 2 i en vanlig huvudsats. Och här är en mening. De sjunger. De är subjekt. Sjunger är verb. Men vanligtvis bildar vi ju lite längre meningar än meningar med subjekt och verb. Och här ser ni ordföljden i en mening med rak ordföljd som har alla satsdelar med. Så först kommer subjekt, sedan verb, då är det satsadverbial, verb 2, objekt, plats och tid. Och jag har också skrivit en mening här. Patrik dricker inte kaffe.
Patrik, VM, subjekt. Dricker är verb, inte, satsadverbial. Och kaffe, vad dricker Patrik inte? Det är ett objekt. Men som ni ser så saknas det några satsdelar och det är helt okej. Man behöver inte ha alla satsdelar med i varje mening. Jag vill också hjälpa dig. Meningen börjar med ett subjekt igen, för det är rak ordföljd. Sedan på plats nummer 2 kommer vill, ett verb, ett hjälpverb. Sedan är det satsadverbial och efter satsadverbialet kommer verb 2, hjälpa. Och det behövs ett verb 2 här därför att vi har ett hjälpverb här i början. Och då måste det komma verb 2 och då måste verb 2 vara också i infinitiv. Meningen slutar med ett objekt, dig. Du städade hemma igår. Du är ett subjekt, städade är verb, hemma är plats och igår är tid. Mina böcker ligger alltid på bokhyllan. Mina böcker är subjekt, ligger är verb, alltid är satsadverbial och på bokhyllan är plats. Så jag ville också lägga lite märke till mina böcker, subjekt. Ibland vill man ju veta vilken satsdelar vi pratar om och då kan man räkna ord och man kan veta till exempel var verbet är. Men det funkar inte alltid. Vi kan titta med den här meningen. Mina, nummer 1, böcker, nummer 2, ligger, nummer 3. Då ska ju böcker vara verb, men det är ju fel. Så mina böcker tillsammans är ett subjekt. Men vad är det som händer om jag inte vill börja min mening med ett subjekt? Jag vill inte ha rak ordföljd i min mening. Ja, då kan man ha en annan satsdel här i början av meningen. Och då heter den meningstypen för mening med omvänd ordföljd. Därför att vi vänder på ordningen av satsdelar i en mening. Och här ser ni hur det ändras. Så nummer 1 är, just nu ser ni objekt, men det kan också vara tid eller plats. Nummer 2 är verb. Nummer 3, efter verbet kommer subjekt. Sedan är det satsadverbial, verb 2 och plats och tid. Men just nu har vi ingen tid med i den bilden. Och här har vi också en mening. Kaffe dricker Patrik inte. Objekt i början. Vad dricker Patrik inte? Kaffe. Dricker, verb, VM. Är för subjektet då Patrik. VM dricker inte kaffe, Patrik. Och inte satsadverbial. Dig vill jag också hjälpa. Börjar vi igen meningen med objektet. Dig, verbet vill, subjekt jag efter verbet, också satsadverbial och hjälpa verb 2. Igår städade du hemma. Nu börjar vi meningen med igår. Sedan kommer verb på plats nummer 2 som alltid. Städade, du, subjekt och plats hemma. På bokhyllan
ligger mina böcker alltid. Nu har vi på plats nummer 1 plats på bokhyllan. Verb nummer 2 ligger mina böcker, subjekt. Och satsadverbial alltid. Så vad är det viktigaste att komma ihåg när det gäller de 2 meningstyperna? Rak ordföljd. Ja, på plats nummer 1 kommer alltid ett subjekt. Och på plats nummer 2 kommer verb. När vi har omvänd ordföljd, då kan meningen börja med antingen objekt eller plats eller tid. Vi kan välja själva. Men på plats nummer 2 är det alltid verb och på plats nummer 3 kommer subjekt. Tack så mycket!